Frid älskade vänner och välkomna till det som ligger på mitt hjärta idag. Kraven som Gud satt upp genom bokstaven är ju inte lätt att leva upp till. Och där sprattlar vi på rätt så bra och då är det skönt att hamna i Guds underbara hand. Nåd. Hur hårt människan än försöker så är det omöjligt att leva upp till de kraven som Gud satt upp genom instruktion bara till människan. Det är precis det Torah betyder, instruktion eller lära. Det är inte bokstaven som förändrar oss. Det är uppenbarelsen om en levande person bakom alla bokstäverna som gör det. Det står att hela skriften är utandad av Gud. Och genom den heliga ande kan vi alltså få tag på den inspirationen som står bakom skrifterna. Och då får vi tag på en levande person. Det är alltså ljuset som strålar fram i Guds sons ansikte. Som ger oss sin nåd. Och han vill leva i oss. Och driva oss genom anden att göra Guds vilja. Det står i det nya eller förnyade förbundet. Att Gud vill skriva på våra hjärtan. Alltså anden skriver det Gud vill att du ska göra. Andra Korinthierbrevet 4:4. Ty den här tidsålderns Gud, det är ju alltså ormen med andra ord. Han har förblindat de otroendes sinnen, står det, alltså ögon. Så att de inte ser det här ljuset som strålar ut från evangeliet som handlar om Kristi härlighet. Han som är Guds egen avbild. Och om vi inte ser honom så blir det ju bara bokstäver och lära till slut. Lära utan liv. Och så säger Paulus att vi predikar inte oss själva. Alltså jaget, utan Jesus Kristus som Herren, alltså han som uppenbarar sig bakom skriften, och oss som era tjänare för Jesus skull. Till Gud som sa, ljus ska lysa fram ur mörkret. Han har låtit ljus lysa upp våra hjärtan, för att kunskapen om Guds härlighet som strålar fram i Kristi ansikte ska kunna få sprida sitt sken. Det gör han ju i oss. Men denna skatt, alltså uppenbarelsen om Jesus Kristus, har vi i lerkärl. Och det är ju något som inget är värt jämfört med han. För att den väldiga kraften, alltså utflödet av Guds väldiga nåd, ska vara Guds, alltså komma från Gud och inte komma från oss. Vilken hemlighet. Satans mål är alltså att förblinda oss så vi inte kan se vad som döljer sig bakom Bibelns bokstäver. Att det finns en levande person där som ger oss nåd och kraft genom anden att göra Guds vilja. Den som har upplevt Jesus Kristus och hans nåd, han har alltså upplevt Guds härlighet. Och han predikar om honom, för han vill förhärliga honom. Och Paulus, han beskriver att vi genom upplevda erfarenheter på korsets väg ska ge upp vår strävan att kunna nå evangeliets mål genom vår egen kraft. Det går inte att leva som kristen utan att uppleva korsets kraft och att anden tar över. Om han har upplevt att den vägen är omöjlig, så måste ju också vi göra det. Och vi kan vara glada över att Herren sänder sitt ljus i våra hjärtan och går till rätta med oss. Privat var och en inför hans ansikte. Kom ihåg nu att
Gud väljer vad han ska plocka bort, vilken ordning han ska göra det i ditt liv. Det är viktigt att du gör, att du förstår det. Paulus kunskap kunde göra att han genom den erfarenheten som han har gått igenom själv kunde varna galaterna för att träda in på bokstavens väg. Alltså att i egen kraft försöka lyda evangeliet. Galaterbrevet 3:1. Ni dåraktiga galater, vem har förhäxat er? Ni som har fått Jesus Kristus framställd för era ögon, alltså sinnen som korsfäst. De har alltså fått uppleva och se personen bakom skriften som har berört deras hjärta. Endast det vill jag veta, tog ni emot anden genom att hålla skriften eller lagen eller genom att lyssna i tro? Är ni så dåraktiga, ni som började i anden, ska ni nu sluta i köttet? Och köttet är ju samma sak som jag upphöjande, eller hur? Den här tidsålderns gud, det är alltså mörkrets makter, andra Korinthierbrevet 4:4. Vet du vad han gjorde samma sak i Korint som han gjorde i Galatien? Exakt samma sak. Falska profeter, falskt evangelium och en falsk annan ande. Både galaterna och korintierna står det bedrogs av ett falskt evangelium. Och båda leder till att jaget upphöjs. Och låt oss nu se vad Satan är ute efter egentligen när han försöker att bedra oss. De laglösa i Matteus 7, de kallar Jesus för Herre, men det är ju uppenbart att Jesus inte är deras Herre. Då är alltså Satan ägare till deras hjärtan. Kom ihåg det här nu, det är jätteviktigt. Vi ska ta upp Jesaja 14 sen. Satan är alltså ägare till deras hjärtan. Han driver deras hjärta. Nu tar vi och läser Jesaja 14:12. Ska ni få se något. Hur har du inte fallit från himlen, du strålande stjärna, du gryningens son? Hur har du inte blivit fälld till jorden, du som slog ner folken till marken? Du sa det i ditt hjärta, alltså i det hjärta som han äger. Jag ska stiga upp till himlen. Ovanför Guds stjärnor ska jag upprätta min tron. Jag ska sätta mig på mötesberget längst upp i norr. Jag ska stiga upp över molnens höjder. Jag ska göra mig lik den högste. Här ser vi det grekiska ordet antikrist som först och främst betyder istället för Kristus. Här ser vi vad han är ute efter. Han är ute efter för att upphöja vårt jag. För att vi ska känna Gud genom vårt jag. Och Guds hemlighet är att ha himlen och jorden in under en kung. Det står i Efesbrevet 1:9-10. Och när vi vet det, då vet vi vad laglöshetens hemlighet är. Andra Thessalonikerbrevet 2. Det står om en lögn. Och lögnen är att Satan ska göra exakt samma sak. Han vill upphöja jaget i oss. Så att vi upphöjer oss och blir som Gud, alltså blir som Kristus.